Du kanske ska montera på din, du hade 22 va? 20. 20. Yep. Montera på det så kan vi bara göra ett stick där. Yep. Innan vi börjar. Det nya. Så ta hit grejerna här så sätter vi på det här. Top. Jag tänkte den var nära där. Ja, jag har lite tjock brytmål, men det är lite bra att ha lite. Beror det att den gick upp så då, eller vadå? Nej, men han vill ju inte gå. Det är lite tjock brytmål då, men det är lika bra att spara lite extra då när vi... Ja. När vi har sådär, så den där blir ju böcker. Den där får vi vinscha bort den där. Ja.
Ja. Just det. Jo, vad fan vad bra ord. Så där. Du ser vilket bord du har här nu. Ja. Här har du ju alla middagar framöver med Leif och alla bjudna och allt ni har. Helt fantastiskt. Den är inte lätt. Nej, det här är inte lätt alltså. Det här är ju... Det fattar jag med. Jag vågar inte gå och vara här och störa så jag skulle bort. Här var kvar. Ja. Hörde ni vilken jävla duns? Ja. Ha? Vi hade urskydd på oss. Okej. Okay.